Hejsan! Dags för en biologilabb som vi gör i årskurs 9 när vi läser om genetik. Och det är en bra inledningslabb. Den är ofarlig men den kräver att man har en del labbvana. Vi gör den här labben när vi inleder i genetiken. För vi ska nämligen ta fram DNA i en kiwi. En halv kiwi räcker. Så här har vi den. Jag kommer gå igenom steg för steg vad vi gör. Och sen får vi se om vi ser några DNA. Det material som behövs för den här labben är en tratt, filterpapper, ekorv, spatel. Vi behöver en mortel, en liten bägare, helst så liten som möjligt faktiskt. Mätglas behöver vi här, och det räcker att det är 25 milliliter. Sen har vi diskmedel i bakgrunden, lite salt. Vi behöver en alkohol. Och i den här tillbringaren har jag iskallt vatten. För det är väl det som är det svåra med den här labben, att allting ska genomföras i kall miljö. Och det är för att man vill undvika att enzymer bryter ner DNA-molekylen så att man inte ser den. Så vi sätter igång. Det första vi gör är att vi ska gräpa ur kiwin. Och den innehåller ju, det är en växt. Och den är ju levande, kiwiväxten, och den innehåller massa växtceller. Det här är en förstoring på en växtcell. Och då har alla växtceller en sån här vägg. Och den ska vi mosa sönder i morteln. Eller i alla de här miljoner cellerna ska vi mosa de här. Så att de går sönder. Det ska bli som barnmat. Sen ska vi komma åt själva DNA, och i mer avancerade organismer som växter, djur och svampar så finns DNA i cellkärnan där. Och den är skyddad av ett membran, och membraner innehåller fett. Därför behöver vi diskmedel, för diskmedel är bra på att lösa upp fett. Jag börjar med att gräpa ur kiwin i min mortel. Man behöver inte jättemycket, men det är ju bra att få med så mycket kiwi som möjligt ändå, för att när vi sen filtrerar så blir det inte så mycket kvar. Så jag greppar ur den där. Allting. Behöver inte att man ska ta bort kärnor eller skalet kan vi säga lämna utanför, för det är så hårigt ändå så att det är svårt då. Och om du arbetar som lärare så kanske du funderar på, måste man ha kiwi? Jag har faktiskt testat det ett år, hade jag ont om kiwi, då körde jag med banan, och det gick också eftersom DNA finns i allt levande. Men det är ju vissa frukter och så som är mer lämpligt för att få fram DNA. Det jag gör nu är att jag mortlar här en stund, och det kommer ju slamra och hålla på. Så jag pausar, jag ska mortla det här till puré. Okej, nu har jag allt kiwimoset i den här lilla bägaren, och nu ska jag tillföra vatten och diskmedel. Och allt det här ska ske i en kall miljö, så därför har jag även tagit fram en kristallationsskål som jag kan ställa den lilla bägaren i, så kan jag ha kallt vatten runt så att det verkligen är i iskall miljö. Sådär. Nu är fruktmoset täckt. Jag har skakat om diskmedelvattnet och jag häller i det i mitt kiwimos. Och jag har ungefär 60 milliliter av det här. Jag rör runt lite grann så att det verkligen blandas. Och så att diskmedlet då kommer åt membranet och börjar lösa upp det. Och då börjar då enzymerna aktiveras. Det man kan göra nu som är lätt hänt att man glömmer, eller det man ska göra, men som är lätt att glömma, det är att tillföra lite salt. Och det gör vi för att salt, kan man nypa salt, jag häller i några. Salt är bra på att suga åt saker, suga upp saker, och det finns ju annat i cellen än DNA. Det finns ju massa olika organeller och skräp som liksom har löst sig i det här, och då kan saltet hjälpa till att fånga upp det. Sådär. Rör runt, alltså mosad kiwi, lite diskmedel, i iskallt vatten, lite salt, och så har jag ställt allt i ett vattenbad, isvattenbad. Nu ska vi filtrera, och då använder man ett där filterpapper som
som man viker upp på hälften. Och sen en fjärdedel och sen öppnar man upp det på hörnet så här. Sätter i en tratt och då är det ju lämpligt att använda en e-kolv. Sådär. Syns den i bild. Nu ska jag byta plats på de här två så jag ska ställa min e-kolv där. Den kommer ju flyta upp här men vi ska se att det inte blir översvämning samtidigt. Så. Och så häller jag i kiwimoset. Och sen återstår en lång väntan. För om du har ett bra filterpapper så kommer det droppa igenom. Jag vet inte om ni ser det där, men det droppar faktiskt. Och det är viktigt att man tittar att det droppar, annars kan man vänta onödigt. Men det här kommer ta en tid. Och då är det lämpligt att man går igenom del 2 i labben samtidigt som eleverna väntar på att det här ska filtreras. Och då kan man fråga sig hur mycket man behöver. Ja, det behövs faktiskt inte jättemycket, för jag menar, det finns ju redan några miljoner celler här och i varje cell finns det väldigt mycket DNA. Men jag brukar säga att om man har en sån här liten bägare så häller över, om man 10 ml bör lämpligt, eller 20 kanske. Det räcker för att få tillräckligt mycket material för att få det här DNA. Så jag pausar här och så väntar vi tills det har droppat ner ordentligt med kiwimos. Okej, nu har våran kiwilösning med diskmedel, vatten och salt filtrerats en stund här och vi har fått lite grann som jag tänker vi häller över i en bägare. Och det är knappt 20 ml, men mer behövs inte. Nästa steg i den här labben är att vi ska hälla i iskall T-röd. För att DNA-molekylerna, de löser sig inte lika bra i alkohol som i vatten. Och då kommer de fällas ut och det kommer bildas som ett lager. Det är viktigt att man häller i det här försiktigt så att det inte blandas, utan att det verkligen lägger sig ovanpå. Alkoholen har ju lägre densitet. Så den kommer lägga sig ovanpå. Man ska ha ungefär lika mycket alkohol som kiwimos. Och redan nu kan man faktiskt se där att det blir lite som fluffiga moln. Och det är stora mängder DNA, för att DNA är ju väldigt litet så man kan egentligen inte se det där. Jag ska bara hälla ut där. Utan det ni ser i utfällningen är mycket utfällt, ihopklumpat. Ja, vi väntar en stund. Vi väntar en stund så ser vi att det ska bli mer som fluffiga moln. Och det kommer det bli som gelé kanske. Bättre sätt att beskriva det. Som sagt, molekylen är väldigt, väldigt liten. 0,01 mikrometer. Jag kommer faktiskt ta det här fluffet och lägga på ett mikroskop. Och det klarar egentligen inte riktigt små, men vi ska se vad vi ser i mikroskopet och fundera vad det är vi ser egentligen. Men först ska vi låta DNA fällas ut i de här molnen. Ska jag zooma in här, ska vi se om den klarar det. Nu ser ni tydligare. Som slem nästan. Mellan överst på kiwimoset och underst på den iskalla etanolen. Det är värt att vänta en liten stund. Och då ska jag med en pipett plocka upp det här. Okej, tillbaks igen. Och då ser ni en tråd liknande struktur då i mikroskopet. Och frågan är det DNA? Eller är det möjligtvis delar av kiwin? Jag ska förstå den ännu mer, får vi se. Några baspar kommer vi definitivt inte se, för det är nanometer storlek. Men vad är det vi ser egentligen? Intressant. Ja, det vi ser det är inte DNA. Det är rester från kiwin som man ser här. Kiwiväxtfiber. Så den går alltså inte att se i ljusmikroskop.
Men den skulle kunna se ut typ så där. Ja, jag har maxat förstoringen i ljusmikroskopet.